Anser regeringen fortfarande att det var en bra idé för Sverige att stänga ner fungerande kärnkraft i förtid? Tack så mycket. Finansminister Mikael Damberg, Socialdemokraterna. Varsågod. Tack, fru talman. Ja, regeringen har ju inte stängt ner den kärnkraft. Det har ju gjorts på kommersiella grunder eftersom det inte har varit lönsamt att renovera kärnkraften. Det vi ser nu är att det finns ett enormt intresse att bygga ut, inte minst havsbaserad vindkraft. Bara i södra Sverige så finns det planer och intresse att bygga ut. I södra Sverige mer än dubbelt så mycket som hela Sveriges elproduktion. Och då är det viktigt att vi nu fokuserar på de långsiktiga lösningar, ökad produktion av el och dessutom bättre överföringskapacitet i Sverige, så vi inte hamnar i den här situationen igen.